Kriget i Ukraina, men också den svåra situationen för människorättsaktivister i grannländerna Ryssland och Belarus, det sätter årets fredspris fokus på. Vi är i en krävande och vansklig situation i världen idag. Och budskapet är att civilsamfund och enkeltmänniskor kan faktiskt stå upp mot makten. Och de kan också ändra krig. En av pristagarna är den 15 år gamla ukrainska organisationen Center for Civil Liberties i Kiev, som de senaste månaderna ägnat sig åt att dokumentera ryska krigsbrott mot den ukrainska befolkningen. Це була дуже велика новина. Ми не очікували. Особисто за себе скажу, що я навіть не знала, що нашу організацію було намійовано. I Ryssland prisas organisationen Memorial, som arbetar med att kartlägga människorättsbrott både idag och historiskt. Organisationen har förbjudits och nu pågår en rättegång som kan komma att innebära att centrets stora arkiv beslagtas och förstörs. I grannlandet Belarus hedras 60-åriga Alies Beliaski som ägnat hela sitt vuxna liv åt demokrati och mänskliga rättigheter via sin organisation Jasna. Alies Beliaski sitter fängslad sedan över ett år och hans hustru hoppas att han kommer att nås av nyheten, säger hon till TV4 Nyheterna. Jag är, в общем-то, благодарна очень всем, кто содействовал получению этой премии. Это признание не только Олесю, но и всем его коллегам, всем коллегам и близким коллегам, которые находится сейчас в тюрьме. Det betyder förstås jättemycket för Alies i den här stunden, inte minst eftersom han befinner sig i fängelse och behöver allt stöd han kan få. Men det betyder också mycket eftersom, om jag känner honom rätt, så gläds han minst lika mycket åt att civilsamhället uppmärksammas världen över genom det här priset och de risker de tar genom varje dag för att kämpa för alla våra rättigheter. Robert Hård har känt Alies Beliaski i 20 år och han och organisationen Civil Rights Defenders gläds åt att fredspriset fokuserar inte bara på Ukraina utan också på den negativa utvecklingen för demokratin i Belarus och Ryssland. Men det är två länder som extremt tydligt gått tillbaka när det gäller fri- och rättigheter, och demokratin har ju tryckts undan bit för bit, en rättighet i taget under mer än två decennier. Så att priset går till Ryssland och Belarus, det är också en extremt viktig och tydlig signal att människorättsarbetet inte är över, utan det lever och det är förhoppningsvis på väg tillbaka.